Det är så här att jag kommer utmana en person. Och den personen kommer vinna i en utlottning. Jag kommer lotta en person i kommentarsfältet som vill vara med på en utmaning från mig. För att vara med i utlottningen så kommenterar du att jag vill vara med på Habanero-utmaningen. Så det är bara de som skriver just den meningen som kommer vara med i själva challengen. Så kommentera nu, 18 plus eller föräldrarnas godkännande. På söndag den 21.5 klockan 18.00 aka klockan 6 på kvällen kommer jag dra av den som vinner. Och bäste man, slash tjej, kvinna, vad som helst, vinna. Lycka till! Idag sitter vi med Evelina och det är Gibson och en helt ny challenge. Evelina aka liten men tuff. Idag är det en challenge som aldrig någonsin har blivit gjort. I alla fall första här och det är Habanero challenge. Och de här små bebisarna har, fan var det, 200 000 skovin. Vad tanken för det gör ont. Och ja, som ni ser så är den helt oöppnad. Så vi drar väl upp den här då. Yes. Och börjar i alla fall där. Så. Det är ju inte ens gott. Aj fy vad de luktar, jävla starkt de luktar. Oh shit. Damn, jag kommer dö. Shit, ont i magen jag har. Jag vill inte. Jag tar på mig min skyddshandske. Tar ut den. Har vi en hel habanero. Det här ska bli kul. Nej. Så här har vi Jespers. Har du med den där? Här har vi Evelinas. Ja men, nu är min nonne. Han är min nonne. Han är min nonne. Han är min nonne. Han är min nonne. Här har vi alla. Jag kan ta den här lilla. Nej. Så vi har en time på 10 minuter. Den som lyckas gå längst utan att dricka blir. Jag tänker ta upp min med. Så alla förbereder sig tydligen med de här. Reglerna går väl ut på att tugga sönder den, försök svälja den och sen försök hålla ut så länge du kan. Men nu är frågan, alltså jag tror den här kommer smaka riktigt äckligt. Jag kommer inte äta hela. Jag har ett sår på min tunga med och det här är inte det bästa man kan göra i så fall. Det är inte det då? Nej. Okej, okej, okej. Nu kör vi. 2, 1, 3, 2, 1, ja. Åh, vad lyckligt. Ew. Aj, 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 aj. Aj, det brinner, det brinner så fan. Helvete, fan, det är gatan. Aj. Aj, jag får lite saker nu. Hur fan kan man gå för mig att äta? Jag vill inte. Jag vill inte. Nej, det gick inte svälja. Nej, det är en jag vet på de jävla korna. Jag kör nog. Vad kör du? Aj, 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 jag vill inte i alla fall. Jag känner mig tunga. Jag kan bara inte i alla fall. Alltså, känner ni produktionen ska vi inte snacka om. Alltså, shit, min tunga. Jag orkar. Har det varit där? Ja, det var. Alltså min tunga är så jävla ont. Ja. Jag vet mest här inne. Jag har ingenting här. Nej, jag har mitt i. Alltså helvete vad varmt. Ja, nu har du fyllt dig hela käppen. Jag bara gick. Jag vill bränna. Sju minuter kvar. Flippe, så fort jag spottat bara... Så... Rinner i näsan. Nej, gör det. Det är regel. Det är snor. Mina läppar brinner. Och jag ser lite så här blodigt. Oj, oj, oj. Det brinner när jag andas. Jag spottar brinner på dig.
Nej. Vad? Det är för lite konstigt. Och fy fan, alltså 200 är väldigt mycket. Oh. Du vill inte tänka Go Freeper. Nej. Det är som en varm kärna inne i käften. Ja, Mattias har någonting med. Nej. Åh oh. Oh, nej, det går inte blod eller någonting. Nej, det har bara det. Okej, ska vi se om vi kan tacka ibland. Jajamän. Åh! Oh. Oh. Du behöver vara lite salin. Nej, kommentera! Och den som vinner är utmanad till att göra det här. Kom igen! Vi har tagit i stupen och ska ta det på. Så ni som har velat bli utmanad utav Skating TV, här har ni er chans. Och jag står inte bakom någonting. Det här gör ni på egen risk. Ja, egen. Men det är du som skickar det. Ja, jag är väldigt med på det. Jag vill så alltså, att jag äter massa kina. Alltså, era fina såhär, domna. De är väldigt bra, inte den. Jag pirar. Ja, precis. Oh. Men nu gör det inte särskilt ont längre faktiskt. Nej, inte munnen, men bara själva bränneten. Bränneten? Bränneten. Det bränner inte. Nej. Jag har begått med bränna, för jag tuggade sen. Men om du kollar på hur mycket du åt så är det förklart varför du inte bränner så mycket på det. Sådär ja! Sådär ja! Oh, jävlar vad jag blev. Åh, oh, vad gott det här var! Oh. Men det gör inte ont längre. Nej. Kommentera! Så är du med i utlottningen på vem som vinner giveawayen på Habanero. Jag kommer skicka ett helt paket Habanero till er. Och ni måste vara 18 plus eller ha föräldrarnas godkännande att ni gör det här. Brinner det så mycket i din mun? Ja, det gör det. Men va? Mitt har ju släppt. Det var något nytt. Det var något i mitten. Han sätter ju mig. Oh. Jag släpper ju inte. Hur är det? Fan. Det är så mycket nu. Men alltså det är sådana vågor. Det här var allting. Så ge mig klippet. Och så får ni jättegärna prenumerera med. Och som alltid. Peace out.